Jag litade på det. Jag litade på det. Varför? Förlåt. Förlåt. Vad ska jag säga då? Förlåt. Du sa ju för fan att det var dig jag kunde gå till. Lugn, alltså. Om jag hade problem. Du sa att jag var bland till lika. Det var ju det jag kunde lita på. Inte en del av min familj.